så kommer jag höra min mun säga ljuden. Och mitt öra kommer att förstå. Jag pratade flytande finska tills jag var 4 år. Jag har hört att språk kan väckas till liv efter att ha legat i glömska i flera år. Undrar vad språket gömmer sig. Jag tror att om jag bara slutar leta så kommer det. Gecko. Nej. Mwachta. Det enda jag kan är ben i ett yttighet, Olle. Ja, mamma lärde mig det en regnig sommar i hemmet. Ben i ett yttighet, Olle. Små flickor kommer. Hon förstod inte varför jag helt plötsligt kunde sitta i timmar och stirra ut mot skogsvägen. Jag tänkte att någon dag kanske de kommer. 3 små flickor som kommer vandrande på vägen rakt mot oss. Då ska jag skrika för full hals. Ben i ett yttighet, Olle! Ben i ett yttighet, Olle! Och alla kommer rusande. Vem är det som ropar? Det är Tanja som ropar. Är det Tanja? Ben i ett yttighet, Olle! Nej, men du kan ju. Hon pratar ju finska. Är det Tanja som ropar? Ja, ja, det är ju Tanja. Därför satt jag i fönstret i timmar. Tack, Tanja Lorentzen, som har fått fullständigt lysande recensioner. Det här är en debut. Ja, det är det. Det är för du är skådis, men nu har du gjort debut som dramatiker, författare. Du, jag har ju fått veta att den förlängs, din föreställning. Ja, jag ska faktiskt åka direkt härifrån till planeringschefen på Dramaten och sätta mig och kolla in nya datum, för den är utsåld. För den har verkligen så här lyriskt beskrivit hur du fångar just i djupet av själen vad det betyder att inte kunna sitt språk som man borde kunna för att upptala med sin familj. Ja, för den är ju uppbyggd i 3 delar. Första delen är ju under vinterkriget i Finland. Mm. Och sen är det 60-talet, arbetskraftsinvandringen, det finska i Sverige. Och sista delen handlar om mig själv som 10-åring. Så det här var 10-åringen som vi fick se. Och en enorm frustration. Den är väldigt mycket handlar om språk och identitet och vem man är egentligen. Och hur viktigt språket är för att definiera vilket folk man tillhör. Mm. Eller? För det, den stora arbetskraftsinvandringen från Finland var väl ungefär för 30 år sedan, kan man säga? Eller? Ja, det började där sent 50-tal och så fick den ju riktig fart på 60- och 70-talet. Och då kom ju dina föräldrar under den här perioden, precis som andra, hit för att här fanns det jobb. Och man ville ju verkligen ha människor som kunde ta de här jobben. Mm. Men ändå så blev det ett utanförskap. Och det var väl språket, vad jag förstår också mycket. Det var flera delar. Det var ju språket. Och sen var det så att de jobben som svenskarna behövde att folk tog, det var ju ofta ganska tunga jobb i industrierna. Vilket gjorde att då kom det ett helt gäng med finnar som hamnade på ett samma ställe. Och så hade man barack. Det var väldigt ont om bostäder. Det fanns mycket jobb, men det var ont om bostäder. Så man slängde upp massa baracker. Och så hamnade det massor med ungkarlar där som inte hade något annat socialt liv än varandra. Mm. Så det blev så små finska isolerade samhällen. Så att då behöll man ju också finskan. Alltså det var det språk som man kommunicerade på, både på jobbet och det var mycket alkohol och mycket sorg och längtan efter naturligtvis förmodligen och tillbaka. Ja. Så det skapades ju en bild också som blev rätt negativ under den här perioden. Ja. Och som du har ju också fått uppleva, inte minst genom vad jag förstår dina föräldrar. Mm. Hur påverkade det dig? Vad var det som hände i din familj? Jag tyckte att det var... Alltså jag tyckte att vara finsk, att ha finsk påbrå, var när jag var liten, tyckte jag var att man blev lite en andra klassens medborgare. Alltså det var väldigt lätt att folk hela tiden körde med finnen och kniven, eller finnen och niven. Min mamma berättade, som i memonologen också, att hon någon dag när hon gick av tåget hörde en man som sa en död finne, en bra finne. Och det var inget konstigt att man sa så. Det var helt okej. Det var ingen som reagerade på det jättestarkt, utan det bara etsade sig fast alla de här sakerna. Men dina föräldrar valde 2 helt olika vägar för att bli så svensk som möjligt eller att inte bli det. Ja, ja. I mammas del då så är det verkligen den klassiska invandrarproblematiken. Hon bestämde sig väldigt snabbt för att gå in i samhället, lära sig språket. Hon förstod väldigt tidigt att det är nyckeln att komma in i det här samhället.
Pappa sa att jag ska aldrig prata svenska, därför att jag ska inte bo kvar. Mm. Och han hade då bara finska arbetskamrater, finska föreningen var väldigt stark i Tumba och Tullinge. Och han pratade inte, tror jag, svenska sina första 15 år här. Det var mamma som tog, och jag tror att det hänger ihop lite med vem som tar barnansvaret. Vi var också många syskon. För hon ville att ni skulle komma in i samhället så fort som möjligt också. Ja, hon såg det här problemet med konflikterna, och det var ju hon som tog beslutet att vi skulle byta till ett svenskt namn. Vi bytte från Kaukonen till Svedjeström för att hon hörde barnen på gården ropa Kukonen efter oss. Mm. Det var för att skydda er mycket, men det blev då ett pris som du beskriver så väl i den här pjäsen, i den här monologen, som varit mycket smärta i. Mm. Kunde du överhuvudtaget prata med din pappa? Nej, det finns en ganska laddad scen i föreställningen där jag har suttit i 2 år och tittat på hans idrotts, när han var tränare i judo. Och han kommer alltid fram och pratar efter. Och sen tar jag med en kompis som kan finska som ska tolka så att jag för en gång ska förstå. Din egen pappa? Min egen pappa. Och då säger hon att, men han pratar ju svenska. Men han pratade så dålig svenska så jag har suttit i 2 år och inte förstått ett ord av vad han sa. Och sen blev det den totala brytningen efter den. Dina föräldrar skildes, som man berättade. De skilde sig, och då bestämde sig, det var då mamma bestämde sig för att nej, nu ska vi bryta med allt finskt och vi ska inte ha kvar språket och vi ska bli helt svenska. För annars kan man ju tänka sig att hon, modersmål är ju det som är moderns mål som man ger till barnen. Men det pratade ni inte heller hemma då? Nej. Och vi har varit på henne mycket efteråt. Mm. För det fanns en punkt när jag var barn där jag förstod att det här är en katastrof. Så att jag kämpade för att få hemspråk, men då var reglerna mycket, ja, det var så att hade man inte en levande finska i hemmet så gick det inte, då fick man inte hemspråk. Men på ett djupare plan, för det är ju det den här monologen så väl skildrar, vad har det betytt då att inte, kan du mer ta exempel på vad det har betytt? För du har ju släkt till exempel i Finland. Ja, men vi har åkt varje sommar till det här huset som min mormor bodde i och varit med henne på somrarna, och att inte kunna prata med sin egen mormor och inte sin morbror, inte sina kusiner, hela familjen bor kvar i Finland, det var bara vi som var svenskar. Mm. Det går liksom inte att beskriva hur det känns att vara på alla de här släktmiddagarna och inte kunna prata med sin släkt och familj. Man känner sig, dels har jag burit mycket skuld och skam och själv känt att jag skäms, för att jag ser att folk reagerar på det och tycker att det är jättekonstigt. Mm. Och även när jag har träffat sen på äldre tid när jag har varit ute i Finland, så här, det tar inte många minuter innan man har den första anklagelsen att hur kommer det sig att du inte pratar finska när du har 2 finska föräldrar. Och jag, du borde vara en av oss. Jag borde vara en. Så att det gör att man upplever sig, tycker jag, väldigt halv, och speciellt som jag alltid haft känslan när jag åker till Finland att jag åker hem på något sätt. Och det har du ändå, en sån känsla? Jag har jättestark trygghetskänsla av språket. När jag hör språket så känner jag mig att jag blir alldeles liksom varm. Och din mamma har ju också sett hur hon förändras. Mm. Hon har ju också betalat ett pris att bli verkligen svensk och hålla sig inom någon slags, jag tror du kallar det för en box. Ja. Och sen hoppar hon ur den när hon åker till Finland. Ja, hon är här, i Sverige så har jag alltid upplevt henne som lite, hon går alltid lite liksom utanför gränserna, de svenska gränserna, utan att hon på något sätt kan styra det. Och sen när hon kommer till Finland så är hon helt perfekt. Det är liksom, hon är helt på sin plats där. Hur är hon perfekt i dina ögon? Nej, ja, men i samhället. Hon blir helt så här, hon passar in. Och du det ser finns ingenting det, som krockar. Men i Sverige så krockar det hela tiden lite grann. Bara små grejer, men ändå så pass mycket så att man, du vet, när man är barn och skäms för sina föräldrar så liksom, kan hon inte liksom vara som alla andra. Men, och det är inga större och det är hon grejer. I Finland. Och, är hon och i Finland så är hon som alla andra. Och jag tror att det är det som har gett mig den här trygghetskänslan av Finland. Att jag ser att hon blir så lugn och harmonisk där. Så då smittar det på barnen. Och dina egna barn har ju då också fått på något sätt erfara det här med genom sina namn, inte minst. För du har också varit där ambivalent, låter det som. Ja, men det var så att när jag fick mitt första barn så kände jag att jag kan inte ge det ett svenskt namn. För att jag hade så kluven känsla till om jag själv var en svensk. Det skulle kännas för förråda? Ja, eller att jag inte hade rätt till ett svenskt namn till mitt barn. Och så fick jag ju 2 barn till. Så på tredje barnet, då kände jag helt plötsligt, nej, men det är klart att hon ska ha svenskt namn. Hon ska ha ett ur-svenskt namn.
Så någonting hade ju hänt inuti mig som säkert ledde fram till den här processen att skriva den här pjäsen, tror jag. Ja, väldigt spännande ämne som ju naturligtvis också sätter punkten på många andra invandrare som befinner sig i ett mycket tidigare stadium i den här processen än Sverigefinnar. Sverigefinnar, jag sa fel tidigare. Du, jag har två andra personer här som jag